Uppgift nummer 15 f är en primitiv funktion till funktionen f. I figuren visas grafen till funktionen f. Bestäm integralen f av x dx från negativ 2 till 5. Så det betyder så här att ni har f av x från negativ 2 till 5. Det vill säga f av 5 subtraherar med f av negativ 2. Så har vi f av 5. Om vi tittar på 2, 3, 4, 5 så har vi den här. Negativ 2. Sen minus f av negativ 2. Här är negativ 2. Och det är negativ 1. Negativ 1. Så har vi negativ 2 plus 1 där ju. Så har vi negativ 1. Så den här är lika med negativ 1.